Hej, mitt namn är Stephanie Treskov och jag driver innovationsprogrammet Modernt åldrande. Vi fick precis ett pris av Dagny, Sveriges äldsta bloggare, för att hon tyckte att vi var det bästa företaget här idag. Modernt åldrande är alltså ett innovationsprogram för unga entreprenörer som har förbättringsidéer för äldre. Och vi har blivit sponsrade av Postkodlotteriet. Vi började tidigare i år med att marknadsföra programmet ute på skolor och ute på äldreboenden och ute på alla typer av entreprenörsdagar och startup-mässor och det ena med det andra. Vi ville gärna synas, ofta i en kontext som inte var så vana vid att tackla just äldrevårdsfrågor. Och vi ville verkligen hitta de här entreprenörerna som brann för att förbättra äldrevården, för att transformera äldrevården, göra den till någonting modernare och mer innovativt. Så fick man ansöka till programmet med sin idé. Man fick skicka in en 2 minuter lång video som berättade vad man ville göra för förbättring för äldre. Och sen valde vi ut 7 stycken unga entreprenörer, både baserat på potentialen i deras idé, men också deras personliga motivation att driva äldrevården framåt och transformera branschen. Och under 4 månader så fick de utveckla sina idéer i samarbete med oss. Vi hjälper dem att bygga ett koncept kring idén. Och de lär sig allt från att marknadsföra sig, skriva en affärsplan och hur gör man en hållbar affärsmodell, hur ska man kunna tjäna pengar och det ena med det andra. Också unika utmaningar som hur funkar en offentlig upphandling och om man skulle bli föremål för en offentlig upphandling, hur funkar det? Och sen så nu avslutat programmet den 6 december med att de får pitcha inför en panel av experter, så vinner en av entreprenörerna och får ta emot ett startupkapital om 50 000 kronor. Tack!